Regeringen har överlämnat en protestnot till den sovjetiska regeringen. I noten framför den svenska regeringen sin skarpa protest mot de grova sovjetiska kränkningarna av Sveriges territoriella integritet. Detta är ett allvarligt brott mot folkrätten. I juni 1982, då hade vi ju börjat våran tjänst där ute på Muskö. Och den, just det här passet som jag gick, det var runt midsommar där någonstans. Just den här natten, det var väldigt ljust. Det var ju ljust nästan dygnet runt då. Och då satt jag i Guldbodavakten, och det är ju en första postering in till basen så att säga. Det är där allting stannar och man måste kontrollera in och ut trafik, människor, allt. Men just på natten så var jag ensam, vaken där. Och den andra som var vaken, det var han som hade hand om bevakningen i berget. Sjöbevakningen kallas det för, eller gjorde i alla fall. Och där nere så var det ju väldigt hemligt, för att all radarinformation, allting som rörde hela det här förbjudna området och utanför, det gick in till sjöbevakningen. Och sen i varje dockmynning så hade vi vakthundar. Och de var ju tränade att reagera på, inte måsar och fåglar, utan människor, båtar, allting annat än fåglar då. För det var ju väldigt mycket sjöfågel där. Men det hände att de skällde ändå, så var det ju fåglarna till som vi var tvungna att åka ut och kolla. Det hände lite då och då. Jag hade i alla fall påhälsning i den där, under den här helgen. Och det yppade sig på det sättet att i vaktlokalen så hade vi en typ gammaldags ringklocka som var kopplad till en larmanläggning som i sin tur hade en, vad kallas det för, någon tidig form av skrivare, fast det var en rulle som snurrade sakta. Och den registrerade allting som passerade över larmslingorna som låg på sjöbotten i Skramsösund och även in i Muskö hamn. Så på hela vägen ut, om man kör in då södra Skramsösund och ut norra vägen, så låg det ett antal slingor så här, med ungefär som de här kablarna på vägen som man kör över ibland. Och de kunde känna av hur stor metallmängd det var frågan om, eller hastighet på föremålen som passerade. Och nu hände det just mitt i natten när jag satt själv där i vakten, och det ringde som fan i den här klockan, så jag flög upp där och sprang och tittade på den här rullen, och så såg jag ju hur det började skriva där, eller att den gav utslag. Och då hade vi också kameror där nere vid olika strategiska platser. Så jag tittade i monitorerna där och såg ingenting. Och det var en jättelugn morgon eller natt. Det var ju spegelblankt i stort sett. Så jag sa till kollegan, väckte honom, han låg i fyrcellen och så. Jag brukar ligga där för det var varmt och tyst. Och men nykter du förmodligen? Ja, ja, absolut. Det var ju vi som var militärpoliser. Så han satte sig där jag satt, och jag tog min jycke och så sprang jag ner och tog den här lilla bevakningsbåten. Och en ganska liten plutt båt med en fyrsitsig med någon 50 hästar utombord där. Och så ner med jycken i båten där och körde ut, kollade läget, ser ingenting, det var helt blankt. Ropar över radion, de sitter uppe och han ser ju mig köra över de här slingorna, alltså de ger utslag när jag åker förbi. Men ingenting annat. Och sen ringer det igen den där klockan, och då är det också någonting som ger utslag igen. Och jag tänkte, vad fan. Jag måste ju köra på den här båten, för jag är ju... Och det sa han i radion också, jag ser ju dig och det här ger utslag samtidigt. Du måste ju åka på den där, vad det nu är för någonting. Men det fanns ingenting där. Och så tänkte jag, alltså det här är ju något jätteknasigt, för det kan ju inte larma flera gånger efter varann. Okej att det är fel på en slinga, men liksom tre eller fyra, det stämmer inte. Så jag låg helt still och sen tittade jag framför fören på båten. Då ser jag hur det yr upp slam och växtdelar och sånt där. Alltså väldigt lite då, men det kommer upp i lite virvlar.
ungefär som efter en båt. Det är vattnet som brukar vara efter. Fast det här åker framför mig hela tiden. I väldigt sakta i mak. Och då förstod jag att det är någonting under mig. Alltså det är något som åker här under. Och när jag förstod det, då ropade jag in på radion och sa att det är ju för fan någonting under mig. Det är en ubåt, sa jag bara. Och så var ja, jag väcker vårat befäl då. Och det gjorde han. Och han ropade över radion direkt. Jag bara, kom in nu för helvete, det är en order. Så jag åkte in dem med full fart. Och det här tog väl en 5-10 minuter. Och på den lilla tiden så ringde han till sjöbevakningen, tror jag, på Bergen. Och där lyfte två Bertol-helikoptrar dem direkt. Så det är ganska nära. Så det tog inte så lång tid för dem att komma. Så när jag stod och gjorde några dubbla handslag vid bryggan där. Då kommer den första helikoptern och sen plumps ner med en sån här hydrofon i vattnet. Och efter, kan det vara 5 minuter ungefär, så åker den här hydrofonen upp igen och de skriker på radion att jag ska skynda mig in. Att det är farligt att vara kvar. Och jag går sakta då, för jag var ju lite nyfiken. Upp tillbaka mot svacklokalen och då har jag första smällen, alltså 400 kilo trotyl. Sjunkbomb där, inne i hamnen. Och ja, det var en rejäl smäll kan jag lova. Men vad och, då? Släppte de från helikoptern då? Ja, de släppte från helikoptern. Men när i tid var det här? Var det så att säga före hela årsfjärden-incidenten eller under tiden eller efter? Nej, det var före. Det började med det här typ? Precis. Okej. Och sen, jag kommer inte ihåg hur många de släppte, men det var ju ett par stycken i alla fall. För det är ganska grunt inne i Muskehamn där. Ja. Och sen ville de nog inte bomba för mycket utan de väntade ut vad det nu var för någonting på andra sidan. Skramsös norra sund, utfarten. Ja. För då man har ju sönder slingor och allting som ligger där nere. Någonstans där tror jag att de tänkte så i alla fall. Och ja, det här fortsatte ju och sen bombar man ju utanför också. Där det är lite djupare vatten. Och där ligger det förresten en jagare som försvaret sänkte, som heter Öland. Sänkte den strax utanför Muskeleskansen. Det här var liksom början på hela ubåtsjakten i Hårsfjärden. För det hade ingenting hade hänt innan och vi hade aldrig hört någonting heller. Förutom, ja, hände vi lite små grejer nere i berget och sådär. Men ingenting sånt här. Och efter det här så var det ju hallaballon värre. För att några månader tidigare, då hade ju i oktober då, när UV-37 var på grund. Jo, det kom en löjtnant, tror jag det var. Han var... han tillhörde militärpolisen eller säkerhetstjänsten där ute på Muskeln. Han var så uppstressad och uppskruvad så han berättade om en incident då. Som skulle ha hänt någon på 60-talet där Sverige hade sänkt en ubåt. Utanför västkusten, alltså någonstans... utanför Göteborg. Nu vet inte om det här är sant, men det jag kommer ihåg att han sa, han var så, han trodde att tredje världskrig eller att Sverige var på väg att bli invaderat. Så han babblade ju något helt otroligt där. Och då sa han, ja, det är inte första gången vi bombar ubåtar, vi har lyckats sänka en i alla fall, och det var en ryss. Jaha, så vi är lite förvånade eller chockade där, för att man säger inte sådana saker bara rakt upp och ner. Men han gjorde det i alla fall. Och då hade han, ja, då berättade han att det var något sjömätningsfartyg som hade åkt utanför Göteborg. Och sen hade de, de kollade alla sjökort hela tiden, så uppdateras ju. Och då hade de sett att där det skulle vara 15 meter eller mer, då var det 7 meter helt plötsligt. Och det kan ju inte stiga med sådär mycket på ett år bara. Så de misstänkte en ubåt och det var ju det. För de kallade dit helikopter och de lyssnade och det var ju någon propellerljud där. Och samma sak där, de släppte sjunkbomber även då. Och efter det så kom det upp olja på ytan. Och då tänkte man, okej, det där är något trick som man körde under andra världskriget. Man sköt ut olja och lite skit i torpedtuberna. Så kunde man lura fienden och tro att man var skadad. Och så låg de och väntade där medan ubåten stack. Så det är ju smart. Men de tänkte, det där går inte på, så de bombade i oljefläcken. Och då kom det upp kläder och böcker och allt. Det var liksom alla inventarier i ubåten i stort sett. Och massa luft och grejer. Så att någonstans där förstod de väl att de hade sänkt den här ubåten. Och det var ryska grejer. Sa han i alla fall.
loggböcker. Palmqvist. Ja. Mm. Och ja, och sen tystades det ner helt och hållet. Det här var ju helt inom försvaret då. Men det här var 60-tal? Ja, det var 60-tal. Och du slöt själv på ganska grunt vatten också då? Eller man... Ja, jag vet ju inte, men det, han sa att det var 15-20 meter någonting. Hittade den på grunt vatten och sen så... Ja, det skulle... Så det skulle senare då? Precis. Det kan den smita ut eller någonting och så. Ja, den var alltså på ett ställe där det skulle vara 15 eller 20 meter djup. Men det var bara 7 meter, det kommer jag ihåg att han sa. Så att det var inte så jättebra. Och det var det som gjorde att de reagerade? Ja, precis. Fanns det någon anledning till att de kom ut på plats där? Nej, det här var precis det han sa eller berättade. Ja, ingen så jag vet ju inte mer än det här. Men han sa också att de hade ju pratat med ryssarna på ganska hög nivå. Då sa Ryssland att är det ryska grejer och ryska rådböcker och sånt där så är det inte vårat, utan det är amerikanerna som har gjort någon kopia. Det var deras förklaring och sen var det bra med det. Så de skete i den här ubåten och jag har inte hört någonting om det sen heller. Men det är lite lustigt bara att det kom just i den situationen när vi hade en ubåt i Oskarshamn. Precis. Då har han varit så stressad så han berättade det där då. Svenska marinen har jagat främmande ubåtar sedan slutet av andra världskriget. En av de tydligaste incidenterna ägde rum i Gullmarsfjorden på västkusten. Under några hektiska dygn för exakt 30 år sedan pågick jakten efter det som marinen uppfattade som en främmande ubåt. Det släpptes knallskott och sjunkbomber och det spekulerades i om marinen hade skadat ubåten. Det kan det nog med den laddning man använde, och förmodligen var det väl något närmare än 100 meter också. I varje fall har vi ju den här gången ett absolut klart tecken på att någon skada måste ha inträffat, eftersom man har konstaterat en ganska stor oljefläck på vattenytan efter de här sjunkbombfällningen. Det hände samma på ostkusten en gång också. Så. Men kommer det här direkt från ÖB då? Det måste det väl komma. Regeringen ska vi säga. Men vad du säger är att du har upplevt gång på gång att du har blivit stoppad alltså? Ja, det blir man alltså. Det var ju likadant med norrmännen. Jag var ju där uppe också och hälsade på dem. Och då sa de ju det alltså, att det var ju politisk inriktning att man skulle vara tyst. Om vad som hade hänt. Och det är väl samma här förmodligen. Men frågan är om ändå inte Wilhelm Karlstedt och hans mannar ändå sänkte ubåten. Svaret på den frågan är än så länge hemligstämplat, trots att det är 30 år sedan. Men för att återgå till Muske där så, efter det här, för att det fortsatte ju. Jag låg ju bara inne 26 timmar och sen löste sig om och så kom ju nästa gäng. Och nästa gäng. Mm. Det var ju fyra olika grupper som jobbade hela tiden. Och det var ju lediga 3 dagar och sen in igen då, så 26 timmar igen. Och så var man ledig 3 dagar. Så där höll vi på. Så det finns ju flera gäng med flera människor som vet mer om det här än bara jag, så att säga. Men det jag vet kan jag ju berätta om i alla fall. Och den här påhälsningen i Muskehamn, där hade vi faktiskt besök sen utav några kustjägare, och det var blandat förresten med dykare, och de hade tydligen sett själva, för de pratade inne i vaktlokalen om det här, spår av larvfötter inne i Muskehamn, om inte jag minns fel, någonstans inne i hamnen eller strax utanför. Så hade de sett själva med egna ögon att det var ganska breda. Precis som en stridsvagn hade kört på botten. Och det är inget snack om att jag inte minns det, för det kommer jag väldigt väl ihåg. Och de här killarna hade själva varit nere på plats. Men de filmer har inte sett eller någonting sånt. Skulle det ha varit efter? Ja, det var efter den här incidenten inne i Muskehamn. Ja, men ett antal dagar eller veckor efter de pratade om... Det var nog bara dagar efter. Alltså nästa sväng när jag åkte in igen. Ja. Så hade vi, för det var ju full aktivitet hela tiden. Typ dag 4, så att säga. Precis. Så träffade du på kustjägare och dykare som under den här tiden hade dykt. Jo, för de kom upp och använde våran lokal där som briefing
ställe. Och det var ju nära ner till hamnen där också. Ja, det här var inne i hamnen så att säga. Det var ju en smal passage in i hamnen. Eller, det är södra Skramsösund och Muskö på andra sidan. Och sen blir det lite vidare och här ligger hamnen, Muskehamn. Väster i så att säga den fjärden. Ja, österut blir det. Alltså hamnen ligger österut. Ja. Infarten ligger eller vad blir det? Ja, sydlig nordlig riktning då måste det bli. Så att den gick norrut. Okej. Okay. Och sen utfarten är också en smal passage. Ja. Men inne i hamnen är ganska stort, men det är inte så djupt. Jag tror att det kan vara 15-20 meter kanske. Mm. Drygt ungefär. Men där du var med din båt då, och tittade, var det där det var så djupt eller på något grundare parti? Alltså? Nej, just där vet jag inte exakt hur djupt det är. Men det var i början av alltså, det här trånga södra sundet in i Muskehamn. Då. Och sen en bit in på mitten, där någonstans fick jag ombryta och åka in igen. Okay. Men det var vid närheten av det sundet att du såg att det kom upp någonting? Ja, det kom upp dy och grejer. Man kan ju anta att det kanske är lite grundare vid passagen. Eller? Jo. Men det finns ju, eller hur, slingor är ju passagen också. Skulle det finnas? Oh ja, absolut. Och det var de slingorna som gav utslag? Ja, det var det. I kamerorna såg man ingenting. Och de där slingorna, de ger utslag om det kommer en utgående båt. Ja, oja. Det gör de. Och en mink skulle de inte ge utslag på? Nej. Nej. De påminner om såna här som brandkåren brukar slänga i vattnet för att dra upp oljan. Ja, just det. Alltså lite den size. Men du, fråga, hur kommer det så att, tror du, från att ni larmade till helikoptrarna var där och släppte en sjunkbomb, hur lång tid tog det? Ja, vad kan det ha tagit? Från larm till dit, 25 minuter, 20 minuter. Nu bärgar de vårt kurs. Ja. Mm. Men alltså att då när det inte hade varit något, ja, det var ju 137 före då. Men, och det var lite skarpt läge redan efter det. Ja, du menar att det hade bibehållit så därför så hade man... Ja, det tror jag. Definitivt. Så. Det var ju på helspänn efter Blekinge skärgården. Alltså allt var på helspänn. Vi hade ju extra folk ute på öar och kobbar från kustjägarförband till exempel. För de måste ju ha haft ett eldtillstånd så att säga. Ja, ja. Som var stående på något vis. Ja, det hade de. Det gick så fort. Ja, det hade de garanterat. Mm. Eller så... Det hör ju till saken att amiralen hade sin sommarstuga precis utanför grindarna. Mm. En 100 meter från vaktlokalen. Han bodde där på somrarna. Mm. Så han kan ju mycket väl ha... ja, det är inte han som tar det beslutet. Men nu vet jag att... På den här tiden så var det ju Palme som var statsminister. Mm. Han var väl inte den som bangade direkt. Inte då i alla fall. Han sa ju till sina att vem det nu var. Det är hans närmsta där att... Mm. Bomba. Men vad var resonemanget för er? Alltså, vilka antog ni att som var där? Och... Vi var ju helt hjärntvättade om att det var ryssarna hela tiden. Ja. Allt var ryssarna. Men det gick lite rykten om att det kanske inte var det. Och det kom från kustjägarna som huserade i våran lokal. Och vad var det för rykten? De sa att det kan lika gärna vara från Västtyskland eller från någon NATO-land. Precis lika väl som det kom från Ryssland. Just för att den här U-137 hade klätt upp på grund där så var alla helt fixerade vid att det var Ryssland hela tiden. Men några av killarna kom ihåg att prata om det, att det är nog lika intressant det här området för USA eller NATO som det är för ryssarna. Och nu så här i efterhand så kan man ju nästan mer misstänka, även om det var långkånget i ryssarnas planer på att invadera Sverige, så fanns det andra motkrafter som ville också ta del av kakan eller försöka vara här och veta allt vad vi gjorde. Mm. För vi hade ju besök av Caspar Weinberger, alltså USAs utrikesminister. Mm. Och han bröt ju mot alla regler när han var på Berga till exempel och Muskö och inne i basen. Det är helt förbjudet, man får inte ta in några icke-svenska medborgare. Nej. Det spelar ingen roll vilken dignitet det är på dem.
Han gick runt allting där inne, eller överallt. Vilket var jävligt märkligt. Det var inte många som förstod det då. När du låg inne? Alltså. Ja. Mm. Så nej, det var mycket konstigt. Men man förstår ju varför. Det var ju ett samarbete och Sverige hade ju till slut bara Palme och en gubbe till då som försökte ha det här hemligt fortfarande. Mm. Men det, jag vet inte om det dog ut eller vad som hände sen. Men i och med att Palme röjdes i vägen så kom det ju nya människor. Och efter det vet jag inte riktigt vad dealen blev, så att säga. Nej. Men vi har ju samarbetat mycket med USA. Det har vi ju definitivt gjort. Efter den här första incidenten då, vad händer sen under tiden du ligger inne? Alltså närmsta veckan eller veckorna. Hur länge pågår det här Hårsfjärden? Ja, det var ända till när jag muckade i september 82. Ja. Då hade jag överlämning till gänget efter och de fick all info om det som hade hänt. För det hände ju lite grejer till ytterligare. Bara indikationer på att vi hade kränkningar här och var. Det var några miner som hade larmat. Mm. Eller såna här, vad heter det? Ja, det är du undrar vad det var för någonting som låg på botten. Mm. Det finns ju svenska varianter och sådana som lyssnar också. Mm. Och där hade några av de här hade gett utslag. Och det hände flera gånger. Så att, och där vet man inte vad det var. Eller, i detalj fick vi inte veta någonting. Utan det var mer att någonting hade indikerat efter det. Men, att det var någon ubåt eller främmande farkost under vattnet i våra vatten. Men du hade ingen så att säga, insikt i just de larmen, alltså där ute vid Dansegat och nej. Du tänkte på mikrofonslingorna som låg där. Precis. Mm. Nej, det hade vi inte. Muske och hur lång tid efter var det efter det här hade hänt, alltså det du berättade för oss? Ja, det är jättesvårt att säga. I och med att det här var i juni och jag ryckte ut i september samma år så hände det ju en del grejer emellan där. Ja. Men exakt när vet jag inte riktigt. Nej. Det kommer jag inte ihåg. Det går att ta reda på naturligtvis. Men, ja, men det du upplevde, det var runt midsommar? Ja, någonstans där. För det var ju ljus dygnet runt. Så det är precis just då vid midsommar. Det var ganska varmt och soligt och fint väder. Och sen dog hela Hårsfjärns incidenten igång så att säga. Ja, i media och allting i oktober 82. Så det var långt senare. Mm. Där var det verkligen, det var då liksom hela startskottet för den här ubåtsjakten började. Men det skulle vara intressant, för jag har inte pratat med de här andra killarna på 30 år eller mer. Har du haft kontakt med dem nyligen? Ja, ett par stycken. Okay. Men de är väldigt livrädda för att säga någonting. Men jag kan få dem till att prata. För det var en annan gång, det står i det här mejlet som jag ska skicka det till dig. Mm. Som vi hade en gråmålad, ganska stor motorbåt med ungefär som tullen eller kustbevakningen använder. Mm. Men helt ren. Det fanns inga siffror, inga beteckningar, ingen flagg, ingenting. Men en jävla massa antenner och radarutrustning på den. Mm. Alltså det var ju militär, det var ingen snack om saken. Och den låg på andra sidan Skramsö. Jättekonstigt. Och skulle tydligen ligga där också. Men den var inte svensk. Och när vi smög upp i skogen och försökte komma närmare det här fartyget för att se vad det var för någonting så gick vi rakt in i en metallvägg. Jag såg inte den utan det var liksom bara stopp och sen började man titta vad fan är det här. Då var det en kamouflerad typ sån här byggbod fast i lätt metall. Ja. Alltså väldigt bra kamouflerad. Man ser, går man bort 20 meter så ser man den inte. Så bra gjort var det. Och det fanns ju en dörr naturligtvis som var öppna där och klev in. Och där satt ju fullt med folk med lurar och skärmar. Och vi jättechockade och hoppade högt liksom. De var inte beredda på att de skulle kliva rakt in där. Och vi fattade ingenting. Absolut ingenting. Men det visade sig att det var ju signalspaningen som satt där. På Skramsö då? På Skramsö. Och ni har inte fått information i mobil? Nej. Bara att vi inte fick. Ni får inte vara i det området? Ni får inte vara där. Okej. Okay. Ja. Men nu var vi ju naturligtvis. Ja, ja. Så vi tänkte, vad fan är det här? Är våran chef inblandad på vänster? Jobbar han för främmande makt? Eller? Det var så konstigt. Alltså, varför ska inte vi få veta det där? Men då satt de där och lyssnade? På den där båten. De lyssnade på trafiken från den där båten. Det var det de gjorde. Så den låg utanför med massa antenner på som du pratade. Ja, precis. Men vad var det för båt? Var det ett fartyg eller var det en fritidsbåt? Av? Nej, det var en, vad ska jag säga, 15 meter
är så dålig på båtmodell, ja. Jag vet inte vad jag ska jämföra. En större större båt med överbyggnad, flera våningar och... Som en liten jott alltså? Eller ja, exakt, precis. 15 meters. Fast helt ljusgrå, hela båten var helt ljusgrå. Fast inga beteckningar, ingenting på den. Inga siffror, ingen... Men menar att den hade en fast plats på... Ja, den låg för ankar. Vi såg till och med ankarsättningen från. Okej, men den låg för ankar. Det var inte så att den hade en egen bryggplats? Nej, nej, den låg en bit ute i vattnet. Så kan vara 50 meter från land kanske. Något sånt. Men de som satt i den där boden, då, var de... Ja, det var signalspaningen. Du vet det, de pratade svenska. Ja, ja, absolut. Det gjorde de. Bara för att... Nej, men det var en som svor där inne. Men för helvete, ni kan inte bara gå rakt in här. Och så, vi hade ju... Polisens overall och vita koppel och allting, så att det var ju, de förstod ju vad vi var för några, men vi förstörde ju allt genom bara att gå dit och öppna dörren. Så det var ju inte populärt i alla fall. Nej, det var inga främmande folk så, utan det där var... Och plus att våra befäl ville ju inte att vi skulle vara där, så fanns det säkert en anledning till det. Och det var väl då var ni lite nyfiken, varför får inte vara där? Vi var lite olydiga. Okej. Inte bara en gång, det var flera gånger. Vad hände sen efter det där, när väl befälet... Ja, den låg kvar där ett bra tag, kommer jag ihåg. Veckor alltså, dagar? Ja, kan ha varit ett par veckor, ett par, tre veckor, någonting sånt. Och sen var det borta bara, plötsligt. Och inte ett ljud om vem, vad eller hur eller varför. Men det är mitt, ja. Ja, förlåt. Det enda jag hörde från något annat befäl från de övriga kvarteren, de här som löste av oss... på morgnarna, eller de som löste av oss, eller som vi löste av. Något befäl där sa att den där båten är från Östtyskland. Det var det enda jag hörde. Mm. Och det var ändå ett befäl, så att jag tror att han kanske visste vilka det var. Men det bor ju folk längs sidorna där, va? Så att det måste ju vara civilister som har sett den där lägra. Ja, inte kanske just där. Alltså Skramsö... På västsidan, jag vet inte fasen om det bor folk där verkligen. Ja, okay. Jag har inte kollat. Jag tänkte att det fanns säkert någon som tog kort om den låg där ett tag och såg skum ut. Militären lär ju definitivt ut den, men nej, jag tror inte någon. Det kan ju för sig finna, det fanns ju fiskare som alltid skulle vara på gränsen till förbjudet område. De fick ju fiska utanför, de låg alltid precis på gränsen verkligen, vid skjuten och fiskade. Och det är ingen som säger att de inte fotar någonting. Och de kan lika gärna vara på andra sidan ibland. Det var de förresten. Det fanns ett litet sund. Skramsö går ju ner en bit under vattnet. Alltså ön är inte helt hermetisk, utan på ett ställe är det ett litet sund. Skramsösund. Och det är bara... Vi körde ju nämligen sönder en båt där. Vi flög över på andra sidan för att vi skulle kolla någon. Vi trodde det var inkräktare. Och... det gick jättebra när vi körde över, men sen när vi hade gjort allt det där och vi hade kollat den här båten och skulle åka tillbaka igen, då sa jag till kollegorna, fan, jag tyckte jag såg botten när vi åkte igenom. Och han bara, va? Gjorde du det? Så han, var det så grönt? Och bara för vi körde sakta så neg i båten ner, och då sa han, bara, så hela utombordan slog sig sönder, där propeller och allting. Då var det bara 35 cm djupt. Aj då. Så när vi körde 50 knop var det inte kanske, men 30. Då flög vi liksom över där utan problem. Men körde man för sakta, då slog man i direkt. Mm. Och det gjorde vi, naturligtvis. Så, det fanns alltid någon där utanför som låg och fiskade. Det är ju så bra koll hade vi inte, så att vi inte vet om någon fotar. Men det kan de ha gjort, naturligtvis. Och speciellt den där båten, den såg ju väldigt konstigt ut. Och sen, jag vet att jag har ett ägarval... kollega från ABAB-tiden, han var ju yrkesbefäl uppe i Kiruna, och han själv var jägare och låg på en av någon ö någonstans, och han var en av dem som sköt mot några grodmän som han såg som kom i land. Det var sköt? Han sköt, ja, skarpt. Och det var också någon historia där som jag hörde från honom då, att man hade skadat en grodman i benet eller en dykare som återvände ner i vattnet och försvann, och det var någonstans ute i Stockholms skärgård eller vad det nu kunde vara, jag vet inte exakt. Men vi har inte pratat på 25 år kanske. Så jag måste ju prata lite med han först, men jag kommer ihåg den storyn han berättade, och huruvida det är sant eller inte vet jag inte riktigt. Men vissa grejer glömmer man ju inte, eftersom det var så pass allvarligt och
just det här med in i hamnen, det var ju så ofattbart så ja, det är ingenting man glömmer bort. Däremot så är det väl få som kanske vågar prata om det. För just det här med sekretess, det är ju väldigt noga att man skriver på papper. Och det har du gjort? Ja, flera gånger till och med. Mm. Idag så har jag pratat med en av de här attackdykarna som du förmodligen pratade med. Okej. Som var nere och undersökte de här spåren själv. Menar du det? Ja. Vad häftigt. Åh fan, jag hade ingen aning. Du är inte en enda. Nej, nej, men jag ville höra din historia först innan jag säger något. Så att säga. Och vi försöker ju, vi kan ju inte vara helt öppna om, så att säga, mellan er heller vad som har sagts och så. Men nej, men det backar ju upp det du säger. Ja, tycker jag, när man får in flera bitar tillsammans. Och han hade ju mer grejer att berätta som kommer att göra det här. Häftigt. Makalöst intressant. Det var, jag vet inte om jag sa det, men jag hade ju överlämningen till gänget som tog över efter oss på Muskö. Och det var ju i september 82. Ja. Och de fick ju den här, alltså de måste ha varit med från september till oktober när det började offentligt i media och allting. Här emellan måste det ha hänt en hel del. Och den här killen som jag pratade med, han var i det här gänget som jobbade just under den här tiden med samma saker. De hade ju också koll på, fast lite bättre utrustning, de fick ju mer grejer och sådär. Mm. Så han kan ju berätta andra grejer som inte jag vet om, eller som vi aldrig har pratat om. Men hur många är det nu? Det är över 3 stycken personer som du har kontakt med nu? Ja, precis. Eventuellt 4. Eventuellt 4. Mm. Är det någon av de här som är tveksamma? Allihopa är det. Ja, en del behöver lite tid att fundera bara, tror jag. Alltså de vill ju veta att det inte händer någonting, att man inte blir... Står i en domstol sen och försöker förklara varför. Mm. Ja, det är mycket det som gör att folk inte vågar prata. Att man är sekretessbunden. För att efter de här grejerna hände, då kom det ju alltid någon med papper. Skriv på här och där. Och så var det bara att skriva under. Och det var ju tystnadsplikt och sekretess och dubbla hemligstämplar. Och, alltså det var så mycket sekretess hela tiden. Att man ska upprepade gånger skriva på papper. Det gjorde att man blev lite osäker. Man kände sig väldigt bunden till... Man fick inte prata om det här bara.